Hej, jag heter Charlotte Schönbeck och jag sprang 1500 meter idag här i Paris. Vi kom hit i onsdags och det var lite problem då, men vi kom fram till hotellet och fick i oss lite mat. Och sen dess har det varit en bra stämning i truppen. Idag så började tävlingarna och jag verkar vara den som de få som har fått en sen starttid, så det var skönt. Jag kunde sova på morgonen och vila på dagen medan de andra var uppe klockan 6 och åt frukost. Det kändes väldigt bra för mig. Sen så gick startskottet 17.30 idag. 1500 meter. Så startskottet går, vilket var, ja, det vet inte vad det var för startskott, det var någon puff. Så jag och tjejen, ja, till sidan om, lite höger om mig, vi var liksom inte riktigt med i starten. Det var lite fjuttigt puff bara. Men sen sprang jag och det var jättehärlig stämning. Det hejades på och hela, alltså, jag kände mig avslappnad. Det gjorde jag. Och stark. Och jag var hela tiden med i vad som skedde där framme, för jag låg lite längre bak ett tag. Inte medvetet, utan det var snarare så att det var svårt att ta sig fram, för de gick ut och som var så jämna alla i tidsmässigt, så ligger man ju ganska tätt då. Och sen var det två varv kvar och gentemot Globen så kändes det verkligen att jag hade krut kvar och kunde gå och trycka på. Så det gjorde jag. Och med 200 meter kvar så var jag med och försökte spurta i alla fall. Jag vågade inte ens vara kvar inne i hallen, utan jag gick ut för att jogga ner och ladda om för att verkligen hoppas på en finalplats. Så kom jag in igen och ser att de tre tiderna som gick vidare var i sista försöket. Det var lite surt, men jag blev 11 totalt och det är min bästa placering i ett mästerskap. Så jag kommer ta med mig den här erfarenheten och jag är nöjd. Jag ska inte klaga. En 11:e plats. Nu ska jag väl snart ge utrymme till Angelica som ska sova, för att hon ska upp klockan 5 imorgon bitti. De har lagt en stavhoppskval klockan 9 på morgonen. Det känns inte riktigt rättvist, tycker jag. Så hon står här och laddar och målat naglarna i Sverigeflaggan. Det har inte jag gjort. Och sen har hon också en hög med nötter som hon ska sitta och knäcka, tror jag. För att ha någonting att äta. För att det är 20 tjejer som ska hoppa imorgon. Och det kan ta sin lilla tid då. Så måste man ha lite energi för att klara och hålla uppe humöret och hoppa högt för att ta sig vidare till final. Så jag får se, jag kanske ska hjälpa henne att knäcka några nötter sen. Faktiskt. Det ser inte så kul ut. Det är en hel påse. Våra rum är inte så jättestora. Vi har en väldigt, ja, toaletten. Vi kanske ska gå och kolla på toaletten. Då ska vi se vad ni tycker om toaletten. Och här har vi Angelica också. Jag vet inte, syns du Angelica? Hej, hej! Där hade vi Angelica. Sen har vi en toalett. Oj, nu blev det mörkt. Vår lampa här i hallen, den fungerar inte. Nu ska vi öppna här, vänta ett tag. Det är vår toalett. Oj, nu knackar det på dörren. Vem kan det vara? Ja, det är Angelicas pappa och tränare. Han är välkommen in. Han kanske ska hjälpa Angelica att knäcka nötter. Jag sa det. Ja, precis. Ja. Så var det med det. Då har vi sett toaletten och Angelica och Glenn. De är redo för att hoppa högt imorgon helt enkelt. Själv så ska jag ska nog stiga upp och äta frukost med Angelica för att ge lite extra energi. Och sen kan jag gå och lägga mig igen. Skönt.
Så, ja. Nej, kanske ska låta Angelica få ta och bädda ner sig själv. Så att hon kan ladda. För vi vill ju se henne i final tillsammans med Malin på söndag. Då är det nog bäst att man låter henne ladda och sova ut. Så ni får ha en god kväll, så hörs vi snart igen. Hej då!